Hög av serier med Anders Lundgren och Freddy Kaplan. Det är ett nytt avsnitt, Anders. Yes. Shot in Kirby Vision. Det är en stor hand. Kommer du, det är nästan 3D. Ja, nästan 3D. So I can't believe it's not 3D. Ja. Hur är läget? Jo, det är bra. Det har varit skönt att ha påsklov. Nu är det snart helg igen. Så att, det är lysande. Och det vill ju bli en ganska späckad helg efter vad det ser ut. Vi ska ju båda på uppleva sån här live-musik. Ja. Yes. Vad är du mest taggad på? Är det Nitzreb eller från 242 i den här späckade double bill for the ages? Ja, det är jag har ju aldrig sett från 242, så det skulle bli väldigt skoj. Nitzreb har ju däremot haft förmån att se ett par gånger, och de är ju som regel alltid bra. Ja. Späcksar väl till det med lite remixar som jag inte var helt förtjust i senaste gången de spelade i Sverige, men jag hoppas att här måste de väl ändå greppa att det här är en, det här är ju som en golden oldies för body syntare, va? Så exakt. Så, 80-talet, så att då hoppas jag att de kör inte något upphottat, utan här ska vara primitivt. Det som är så bra, alltså speciellt att Total Age då förstås, guldskivan, men deras sound är ju så tidlöst och minimalistiskt och hypereffektivt, så att det är ju väldigt bra bara som det är liksom. Men jag förstår att artister som gjorde musik på typ 80-talet och så kanske vill hotta upp det lite, för det känns så daterat, antar jag. Så de kanske, I don't know. Och sen de har ju spelat låtarna i 30 år då, i vissa fall, med vissa avbrott då. Ja. Men Front, du har sett dem tidigare, antar jag. Ja, en eller två gånger, minns inte riktigt. Det är nog två gånger, men de har ju också haft väldigt olika liveshower med olika. De gick ju ut hårt med det här klassisk body-utseendet med alltså skyddsvästar och hjälmar och alltid pilotbriller på och kängor och hela den kör. Och sen så blev de mer liksom teknofierade i soundet, och då började de köra mer typ skyddsvästar. Ja, det ser ut som franska strejkare. Ja, precis. Det har varit lite coolare än en sån här väst man kan ta på sig när man ut och joggar om natten liksom. En lite coolare version av det. Har de kört tidigare? Jag tror att det är mer att de i den här turnén har gått tillbaka mer till old school kör. Ja. Och jag tror att de kör typ tre nya låtar som inte släppte än också på den här turnén. Det är intressant. Jo. Ja, men det blir nog en festlig tillställning skulle jag tro. Det är ju bara, det är slutsålt och sådär, så det kommer ju sätta blir så KBT för jag har liksom vant sig av med att vara i folksamlingar liksom. Ja. Så det blir spännande. Det här blir utmanande för dig. Ja, men sen på söndag så ska jag ju faktiskt hålla live-föredrag som en del av en föreläsningsserie som mina vänner Carl Abrahamsson och Vanessa Sinclair sätter ihop för Morbid Anatomy Museum i New York. Yes. Men det här är alltså kanonmuseum. Ja, verkligen. Men det här är ju då en serie som man kan ta del av oavsett vad man finns i världen. Det livestreamas vid tvåtiden skulle jag tro. Man får väl leta upp länken helt enkelt och kolla om man köper biljetter och sådär. Men jag kommer ju att prata om Westworld och hur det knyter an till Anton LaVeys filosofi och sådär. Just det, du har skrivit om det tidigare, eller hur? Ja, jag höll ju föredrag på en konferens i Köpenhamn. Så var det. I oktober.
Så då pratar jag väl om det. Det här kommer att bli en lite annan variant, för nu i och med att det är en live-strömmad föreläsning, då har man ju inte någon publik att liksom spela mot, utan nej, då kommer jag nog köra mer en vanlig sån amerikansk stil, där man ju mest läser upp sin essä då. Okej. Ja. Troligen därför att det funkar liksom, det blir svårt med få med publiken liksom och spela mot dem. Ja, jo, absolut. Om man inte har någon sån här live-chat. Det är Twitch-chat. Ja. Ja, och på tal om att vara på scen, vi ska ju vara på scen om typ, är det en månad kvar till SIS? Kvar. Stockholms internationella seriefestival, där vi ska prata med för fjärde gången blir det då. Ja. Med en speciell gäst. Ja, Cecil Castellucci som kommer hela vägen från Kanada. Mm-hmm. För att vara med på festivalen. Det blir skoj. Så det är ju, ja, det är ju schysst. Ja, för hon har ju varit gäst i stan tidigare. Hon kom ju till Stockholm när de var på väg mot Viborg för att hålla i utbildning där. De har ju väldigt ambitiös serie tecknarprogram där, vad det verkar. För det är ju ja, otroligt många intressanta tecknare som har varit gästföreläsare där genom åren. Men då var det ju bara lite evenemang, ja, lite signering och sådär som vi organiserar på en lokal seriehökare i samarbete med kanadenska ambassaden och sådär. Men nu är hon ju en gäst på festivalen. Ja, ja, det är ju, som på, hon säger bara. Jobbat mot ett, ja, vi har jobbat mot det ett par år, så att det är ju schysst. Ja. Det såg ut som det var ett spännande program. Jag har inte hunnit, jag har bara hört, jag har inte närstuderat, men det verkar, verkar bli en bra festival i år. Som sagt, det är bara en månad kvar. Ja. Vad gjorde du nu kul på påsken då? Äggjakt? Ja, ja, nej, det var mest äta ägg av mandelchokladvarianten eller andra då. Men jag läste väldigt mycket serier, hängde hemma mest. Sen var det en liten cocktail. Det brukar vara långfredagscocktail vanligen vid påsk och dricka Rusty Nail och sådär. Men nu fick den flyttas på grund av sjukdom, så att det blev en påskdagscocktail. Jag försökte få värdinnan att byta till Corpse Reviver, ja, två istället som drink, men nej. Okay. Nej, den är betydligt mer komplicerad att blanda om man har många gäster, så att med Drambuie Scotch Rees är ju, och lite Angostura Bitter till en Rusty Nail är lättare att smacka ihop. Ja, och det är jättegott också, så att jag menar. Ja, det är fantastiskt. Men Corpse Reviver, då ska man ju hålla på, du vet, skölja glas med lite absint och sådär, ja, men i kväll pressa i färska juicer och sånt. Men jag fick en sån på annandag påsk istället, så att det var okej. Ja, men då så. Trevligt. Ja, själv. Jag prata lite om de serierna jag läst faktiskt. Ja, jo, det kommer, precis. Men jag var ju iväg lite under påsken till ett annat riktigt land, trots att vi lever i flygskammens tid, så det var så dyrt att få tag på tågbiljetter, trots att Nederländerna är ganska ganska nära i alla fall. Så det blev tyvärr lite flyg, men det var ju för att jag lyckades få tag på biljetter till den här totalt utsålda Vermeer-utställningen på Riksmuseum, alltså nederländska är lite klurigt uttalet här. Men Vermeer eller Vermeer, som jag gillar att säga, det är lite oklart. Jag vet inte om de kan säga heller hur han uttalat, men V är en knepig bokstav också, om det är V eller F-uttal. Ja. Men jag som vill vara lite Vermeer säger ju då förstås Vermeer. Precis. Men det var en kanonutställning. Helt otroligt. Det är en sån här konstnär som är väldigt uppskattad. Han har gjort den här Flickan med pärlörhänget, som de flesta känner till, som det var en bok och film om också. Och i den här, precis. Och här hade de ju samlat, om det var över 20 stycken då av hans verk. Och det finns, om det är 37 totalt som de räknar. En är lite disputed, så här, är det verkligen han eller inte? Men den var med. Den räknas som hans just nu i alla fall.
Så att vi, och jag och min fru har ju samlat sedan många år tillbaks. Så att nu har vi bara tre kvar att se faktiskt. Ja. Och var finns de då? Är de utspridda eller? Alltså jag en museer, eller? Ja, en i Brunswick eller Braunschweig i Tyskland. Okay. Men det är en stad som ligger ganska nära Hamburg, så det kan bli nattåg senare i sommar. Vi får se. Aha, vi får se. Så jag hade hoppats att, eftersom den var så nära geografiskt, hade jag hoppats att de hade fått låna hem den, men den var kvar. Och sen är det två i London faktiskt, av alla ställen, som vi till och med har bott i. En är i Buckingham Palace, och jag vet, vi har gått en tour en gång, men jag tror inte att vi såg den. Antingen så visste vi inte exakt var den var, eller så var den inte med på touren, eller så missade vi den bara. Så att vi måste ta oss in i Buckingham Palace. Och Kenwood House är ett hus också som hade den, och det har varit stängt tidigare för renovering, så att då kunde vi inte se den. Så att det är bara två städer att besöka, sen är det full pott. Ja, full Vermeer. Ja. Mm. Jo, men det här är vi gillar hans grej jättemycket, och vi alla gillar att samla, kom igen. Tur att det inte är någon rik typ som har köpt dem och gömt undan i något bankvalv och sånt. Den här får jag bara titta på i mitt tempererade rum eller någonting. Nej, en ägdes ju av Isabella Stewart Gardner, som var en rik änka då. Hon som har ett jättekult museum i Boston, men den stals 1990 och den har liksom inte hittats igen. Men vi har sett ramen som fortfarande är kvar, så det vi räknar den. Okej. Vi har sett att den ska vara, så det räknas. Ja. Dyker den upp någon gång, så ska vi förstås kolla in den. Men den är väl förmodligen hemma hos någon riknas. Liksom. Ja. Det måste ju vara totalt beställningsjobb liksom. Ja, absolut. Det är en intressant historia hur det går att läsa på hur de gjorde och tog in sig in och bara snittade den där på nolltid, och sen det var verkligen beställningsjobb. Det är bara den jag vill ha. Skit i det andra liksom. Mm. Så att de inte gjort en film på det är ganska intressant också. De kanske behöver hitta dem först. Ja. Eller för vad det är. Men därför var jag i Amsterdam under påsken, vilket var jättetrevligt förstås. Men vad gör man då när man är i en annan stad, Anders? Jo, man kollar upp ser butikerna förstås. Exakt. Så att det är det. Och i Amsterdam så finns ju även det är väl världens äldsta seriebutik som fortfarande är i drift, tror jag. Ja, exakt. Det är ju givetvis svårt att ge totala bevis för det, men det känns ju som en väldigt stark kandidat i alla fall. Mm-hmm. Just för de öppnade väl så 68 och sånt. Ja, där, det är någonstans där. Nu har jag inte det framför mig. Det är Lambic vi pratar om. Precis. Som alltså är döpt efter den figuren i Syske et Viske, som i Sverige alltså Finn och Fiffi och Lammholt. Lammholt. Lammholt vi kan heta på svenska. Och titta där, där är du utanför. Det är en fantastisk skylt. Det ser ut som ett Finn och Fiffi album. Ja, men precis, den är gjord för att vara precis den stilen, tänker jag. Ja. Sen så är det väl, ja, det är ju en, är det Just Schwarz som har gjort det? Ja, det ser verkligen ut som hans stil. Han har gjort den här total, som vi pratar om. Super deformed Lammholt. Ja, nej, men det är ju en fantastisk butik. Vilka kulturlager de har efter att ha varit som sagt i drift under så lång tid. Det är ju serier och galleri och väldigt fina grejer. Nu har de ju faktiskt flyttat in i, de flyttade för typ 7 år sedan eller någonting. Ja. Så de är på en ny förut så var de närmare, alltså mer norrut har jag för mig, men nu ligger de mitt i Red Light District, så man får det är en resa att ta sig dit, men en kort sån, för det är bara kanske 10 minuter eller någonting från stationen i Amsterdam, så att det är ingen utmaning att ta sig dit. Nej. Alls, vilket är otroligt tacksamt. Och
har de ju ett helt, de har som två våningar, så på övervåningen så är det nederländskt och de hade massa fanzin, de hade finska fanzin på plats till exempel. Hon bara, what? Okej, okay, jättekul, så jag bara, vilken grej liksom. Och sen så kunde man gå ner i det här rummet där det var bara, där är ju en massa grejer på engelska. Så där, här ser vi det enda X, precis, wow. Amsterdams enda X av The Exile, så på engelska, så var, ja. På tal om beställningsjobb, Anders, ja. Du gav mig uppdrag att få tag på den här, så att, här är den. Ja, vår favorit nederländske tecknare, ja. Erik Krik, som ju finns på YouTube när jag och ärevördige Ola Hellsten i relativt bakfullt skick besöker Erik i hans studio. Just det, den är kul, ja. Mm. 2012, ja. Den kan man nog leta upp faktiskt på, ja, nätet. Ja, den borde, jag tror att den ligger på Cetekets YouTube. Den är värd att kolla in. Det finns många kul grejer där. Ja, ja, men du, Erik, ja. Nej, jag minns Erik att var mycket var förstående. Han, I know about Swedish Nights Out. Ja, för jag minns att det är en liten udda stämning i intervjun, men det förklarar allt. Ni var, nu förstår jag. Jag hade inte hört det här. Ja. Ni var lite. Ja, nej, vi var inte på toppform. Men så här är vi i engelskrummet, och alltså notera de här grejerna här borta som är såna här superfolianter. Så ja, de har exakt, mycket den där Chris Ware-boken har jag förstås. Ja, jo. Men de här grejerna, precis, det här är någon slags faksimilutgåva av vad heter det, Black Hole, så enorm. Ja, Jesus, ja. Alltså kolla, den är liksom ännu större. Och här ligger några building stories, bara väntar, fortfarande inplastade på rätt person att köpa. Det är ett av mina favoritverk av Chris Ware. Ja, som då också, och Chris har ju också gjort deras visitkort, vilket är otroligt kul. Det. Och ett samlarobjekt i sig. Ja, som en liten serietidning. Mm. Alltså, Superman-figur med. Ja, men det är ju verkligen fina minnen här. Och Corbin-facket där i förgrunden också. Underbar. Ja. till vänster där. Ja, här är mer nej, men det är ju, vi konstaterar ju när vi förberedde detta att det är ju 15 år sedan vi var i Amsterdam, eller i Nederländerna första gången. Just det. Med som Emissaries to Malastare, höll jag på att säga. Vi var ju där i tjänsten helt enkelt. Åkte för Cirkutekets räkning och tillsammans med Elisabeth Andersson och salig i åminnelse Kristina Kollemainen. Så var vi ju på fantastiska seriefestivalen i Harlem också. Mm-hmm. Väl värd ett besök. Jag funderar på att åka tillbaks fler. Det är för en gäst, är det varannat år? Ja, varannat år, ja, precis. Och där, ja, det var verkligen en minnesvärd resa. Och det är just den festivalen vi såg vår amerikanske vän, vad fan heter han nu då? Creeping Brain, du vet. Ja, vad heter han? Brown? Nej? Ja. Jag har glömt, men ni kan söka upp på YouTube också, Creeping Brain Live. Creeping Brain, ja, men det är ju mannen bakom fanzinet Fuff och Oral History of New York Punk och så vidare. Men just han är en oerhört kreativ snubbe. Ja, men Jeff, han heter inte Jeffrey Brown, för det är ju nej, annan, exakt, tecknare, det är inte Jeffrey Brown, han heter något, jag tror han heter något liknande. Ja. Ja. Pick up our slack. Pick up our slack, som alltid. Men, och sen var vi ju faktiskt i Martin Tonders hemstad, alltså Tom Puss skapare. Ja, Rotterdam. I Rotterdam, ja. Och besökte, de har ju ett jättefint monument till hans ära. Var det också ett bibliotek? Jag får med det. Ja, vi besökte ju biblioteket där, och deras arkiv och grejer. Som monumentet stod utanför, menar jag. Ja, precis, exakt. Ja, det var bra. Mm. Bra tiki-bar där också i Rotterdam. Det var det bästa, givetvis. Ja, vi måste, skulle äta eller någonting, och det bara, jag hade en tiki-bar. Ah, ja, roligt.
Ja, men var ni på något tiki-bar eller något? Nej, men vi var på fler. Alltså jag blev väldigt glatt överraskad av det väldigt stora utbudet av typ veganrestauranger. Men det kanske passar in i själva Amsterdam-miljön liksom. Men så vi åt underbar, inte bœuf bourguignon, men det var som en slags svamp bourguignon gryta liksom, helt veganskt på The Meatless District, som en fin restaurang. Suveränt. Och skillnad från köttmarknaden som exakt. Har i Red Light District. Ja, den låg inte där. Men bara typ ett stenkast ifrån Lambic så har vi en till seriehandel. Så du får liksom två som du prickar in i det här lilla området jättenära stationen i Red Light District då. Och det är Henk. Och jag minns inte om jag tror inte jag har varit där tidigare, men jag känner igen namnet. Okay. Den är ju riktigt bra. Jag har varit där och grävt. Fyndat. Ja. För då, mycket, den har ju en helt annan prägel, vilket så de kompletterar den superbra. Alltså i Lambic så har just den här det är lyxutgåvor, det är hårdinbundet, det är Fantagraphics typ. Och du har den här smala, du har fanzinen och sånt där. Och sen så kommer till Henk och så är det, den är mycket mer som jag tänker en amerikansk. Här kan du få dina Moon Knight-figurer och precis. De har ja, men du kan få en senaste lösnummer och de har figurer. Massa små merch-grejer och fantastiskt bra utbud av lösnummer. Så att så jag förstår att du har varit grävt och precis lite så här signerade grejer och annat mys. Mycket manga hade de, väldigt mycket manga. Så att ja, men det var, båda var väldigt trevliga. Jag pratade med båda som var inne och hade shoppen och de tyckte väl att det gick bra, antar jag. Allting. Där fick jag också tag på en grej som jag kan prata lite senare om, ett speciallösnummer som signerat eftersom det var gjort av en nederländsk tecknare. Men nu så kort, för att avsluta, besök Nederländerna, besök Amsterdam, kolla in båda de här affärerna, stark rekommendation för båda. Det känns som att man kunde liksom fynda saker på riktigt där och inte få den här den här kan jag bara beställa liksom på nätet, utan det fanns du kunde hitta grejer som du inte hade upptäckt annars. Och några av de grejerna ska jag prata om kanske vid ett senare tillfälle. Underbart. Okej, nu ska vi försöka switcha över här. Men du har läst massa skräckiga grejer. Ja, det har jag gjort. Nu har ju dessvärre en serie som jag uppskattar mycket, men jag menar det är ju All Good Things och så vidare. Det Move Towards the End. Och så jag har nu läst ut de fem nummer som blev av Creepshow. Men vad skulle det bli fem nummer eller skulle det vara en pågående? Nej, det var tydligen så att de har ju återupplivat den här som återupplivat en tecknad serie gör de väl på kabelkanal. Jaha, i staterna. Och då så i samband med det så har de haft gett ut då fem tidningar men det har ju varit en oerhörd respons. Jag kan hoppas och tror att det kommer fler. Här är sista numret. Vem är det som gör omslagen? Såg det Arthur Adams-aktigt ut härifrån? Ja, men det är vår gamle vän Chris Burnham faktiskt som tecknar. Yes. Och sen är det en massa folk förstås som har gjort alternativomslag och sådär. Den har varit en väldigt trevlig bekantskap. Chris Burnham var ju förstås killen som hade den otacksamma uppgiften att ersätta Frank Quitely på Batman Incorporated. Så det var liksom vår ingång till honom. Men sen så har han har ju verkligen vuxit sen dess så blev han en riktig favorit. Precis, i den titeln så kändes det som man försökte emulera
Quietly Steal ganska mycket. Men, ja. Men sen har han liksom släppt loss lite mer i senare titlar, tycker jag. Ja, ja. Ja men precis. Ja, men här, det här är ju mitt favoritnummer då, nummer 4. Där det är en så här, Kids on Bikes-serie. Skönt att vi har etablerat det, Kids on Bikes. Ja, ja. Kyle Stark som skriver och Fran Galan som tecknar. Och det, som ni ser här, att det är ju lite åt det målade hållet. Ja. Jag kommer att tänka på liksom Dan Brereton, för han är ju en av de främsta målarna. Ja, intressant twist får man säga på en sån Kids on Bikes versus Vampires story. Ska väl inte avslöja så mycket mer än så. Och sen så är det en riktig hit som ju förenar flera av mina passioner då. Serier, skräck och wrestling. Maskerade mexikanska brottare i en serie som heter La Máscara de la Muerte av Henry Barajas och Danny som tecknar. Danny, ja. Ja, det är två riktigt bra historier. Så om ni, jag tycker att man ska köpa hela Creepshow-serien förstås, men om ni känner att ni bara måste ha ett nummer, så är det 4:an som ni ska gå. 4:an, ja. Okej. Okay. Ja, och come out wherever you are heter den vampyrserien och Kids on Bikes serien. Ja, nej men den är riktigt kul. Creepshow, för det är ju liksom, den har ju alla ingredienserna som jag pratade om när jag hade min första anmälan av den numret i höstas då. Så den är, ja men den är ju liksom, det är klassiskt upplägg verkligen hela vägen med The Creeper och som presenterar och så. Och jag menar, man vet ju lite grann vad man får, men det har ändå blivit som sagt positivt överraskad av den här. Okej. Okay. De här 5 numren, så väl värd att leta upp. Ja. Så nu får man ju se vad man man ska få sin korta skräckhistoria med knorrfix framöver. Ja. Nu när den här inte blev någon gång, men det får jag väl gräva lite efter. Men kom in med tips om ni har andra skräckserier som skräckantologier som är på G. Ja, för det är ett kul det här konceptet som är lite åt, vad ska man säga, det är väl åt Twilight Zone-konceptet, eller det är kort och... Ja. Ja, precis. Ja, men grunden är ju förstås det som kommer fram mest här, för det var ju en del av nöjet med den här, var just att det var sån oerhörd respons och folk har verkligen skrivit in i driver. De hade ju så här som i fjärde numret, så var det ju just det var just 3 eller 4 sidor med insända brev liksom. Oh. Så folk är ju väldigt entusiastiska och så. Och då är det ju EC Comics som nämns mest då förstås, för det är ju liksom för det beror på lite hur länge man har spatserat runt på jorden, så är det ju antingen att man tänker på EC Comics när man ser Creepshow, eller så är liksom Creepshow är urtexten då med Stephen King, George Romero filmen, och sen som blev seriealbum då i form av tecknande Bernie Wrightson och sådär, och sen en filmserie och sedermera tv-serie då. Så tv-serien kom så sent alltså? Ja. Alltså det har väl varit någon kortare tv-serie tror jag, men gjorde någon miniserie med liksom Creepshow 3 var det. Okej. Okay. Och så där. Och sen samma koncept då, det som ju är hämtat just från DC, som ju väl är ännu mer känt av Tales from the Crypt. Ja. Med The Crypt Keeper, förstås. Som ju är snarlik. Ja, det är det jag tänker på förstås. Ja. Men det är det jag menar. Det här konceptet florerar ju ändå. Alltså, alltså det finns många. Så att jag tänker att det borde finnas goda chanser att hitta något liknande med korta skräckisar. Men då behövs alltså 5 nummer, och det var då 2 historier i varje. Ja. Ja. Och bara och olika tecknare, författare. Ja. Mm. Exakt, så att det är ju också en, det är ju,
också kul av den anledningen, för att man kan i bästa fall då få upp ögonen för någon ny, som Danny till exempel, hade inte jag läst någonting av vad jag minns tidigare. Sådär. Så det är ju, det är alltid fördelen liksom med antologier, att man hittar folk att gräva vidare efter. Trevligt. Ja. Ja, hör av er, vart ska man nås om man har tips och sånt, Anders? Ja, det är ju, man kan höra av sig i kommentarerna på denna video förstås, som ligger på YouTube. Man kan skriva till oss på hogavserier@gmail.com. Vi har väl viss Twitter närvaro, va? Facebook. Ja, Twitter. Vi finns på Twitter och vi kanske ser om du kontaktar oss där. Vi kan bli bättre på det om folk vill interagera med oss där. Det är inga problem. Men hittills har det varit ganska inte så mycket action. Nej, det är väl mest på Facebook vi finns, antar jag. Ja, precis. Ja, tack för att du la upp bilderna där också, för att dela med våra lyssnare och läsare. Precis. Så där kan man gå in och se dem. Nu har vi kikat på dem här i videoformat också, och det är där vi lägger mest krut just nu i podden, för er som fortfarande bara lyssnar. Kom och kolla YouTube, det är inte läskigt, det är gratis. Nej. Vi finns här, kolla in oss. Jag kan bara nämna lite kort om den här one-shoten som jag plockade upp på Henk, för det var bara några dagar efter de hade en specialrelease för den här Etheres. Och då fick man med, man fick lösnummer och en liten bookplate också, och det är signerat, så det var skoj. Det är flott, en bookplate till lösnummer. Väldigt tjusigt. Och det här är från Source Point Press. Jag har inte riktigt, jag kan inte minnas om jag har previous tipsat något från Source Point. Jag har lite dålig kläm på förlaget, jag vet inte om du känner igen det här. Någon slags den här kaosloggan med pilar åt alla håll. Ja, nej, de är inte bekanta med, kan jag inte säga. Jag började tänka på något annat. Ja. Nej, men det där apropå previous tips, vi får gräva mer i detta, för nu känner man det suger till nu. Ur sin groove här att vi inte har tipsat på tag därifrån. Ja. Vi kan ordna det på något sätt, antar jag. Ja. Men hör av er om det exakt. Är något ni saknar. Vi börjar ju sakna det lite grann, som sagt. Men gör så ni precis. Det som lyssnar och tittar. Exakt. Och hör av er. Vill ni ha previous tips? Vill ni ha dem på ett annat sätt? Eller vad som helst. All feedback är välkommen. Men då den här är tecknad av Dennis Menhere. Som är någon slags lokal talang runt Amsterdam, och skriven av Anas Abdulhak, som jag tror var från Syrien, tror hon sa. Så att det är spännande samarbete, och jag ska se om jag lyckas få upp några bilder här också. Spännande samarbete med, och alltså, men svårgreppbar handling för mig. Det är lite knepigt när man pratar om när man pratar såna här små lösnummer. Ja, som är bara helt på var den på engelska eller på nederländska? Den är på engelska. Okej, okay. Den är på engelska. Och du ser, det är mycket tjusigt. Nu har jag nog distortat färgerna lite här, men den rör sig väldigt mycket i den här väldigt populära färgskalan, så här neonblått och neonrött, och så ska de blandas på något sätt. Du har kanske sett där på många ställen, speciellt på webben. Väldigt populärt. Jo, det är en populär skala, som du säger. Men jag tyckte det här såg jäkligt snyggt ut. Det är väl någon slags, det är väl gjort digitalt förstås, men att det ser målat ut, så att, och så fortsätter det genom hela lösnumret. Men så det här, det börjar med något slags, jag tror att det rimmar typ det här, men det är en slags diktinledning, väldigt mystiskt, och alltså den här tjejen föds på nytt i en slags äggskal,
och så vidare. Och sen så fortsätter det med såna här vad ska jag säga, ja, inga pratbubblar, det är bara sån här monolog. Och sen så, ja, det är något mystiskt. Hon är limbo kanske eller något sånt där. Ja. Wow. Ja. Så att, men jag tyckte det var väldigt snyggt tecknad, och den här färgskalan bemästrar den här snubben väldigt bra. Men det blir, jag så du vet ju, som så här, vi pratade om Erik Krieg för att han har gjort en serie som är helt ordlös som heter Gutsman till exempel. Eller det finns typ lite emojis i pratbubblor kan man väl säga. Ja, ja. Men jag gillar ju sånt. Jag gillar när man är visuell liksom och berättar show don't tell. Men det här är ju väldigt mycket alltså att det är en illustration och man ska läsa väldigt mycket. Och jag vet inte, jag har lite svårt för det. Alltså kolla här tjusigt, hon tar sig igenom en slags läbbig skog och sen så hamnar hon under vatten, dras ner i det här kalla vattnet. Mycket snyggt måste jag säga, det här illustrationen, man ligger, försöker ta sig upp till vattenytan och ha sig. Det lyser igenom lite ljusstrålar här. Så att jag gillar stilen jättemycket, men den blev för ogreppbar och abstrakt för mig tror jag. Jag fick en väldigt stark sån här studentfilmskänsla, om du förstår vad jag menar. Ja, men du vet, man har verkligen byggt upp någonting väldigt stort och stora pretensioner, men det är svårt att nå hela vägen fram. Okay. Father Mirror. Jag får tänka på den här konstlärarinnan i Ghost World. Ja, där har du verkligen den grejen. Ja, så att var den snyggt tecknad? Absolut. Förstod jag någonting? Knappt. Kanske kräver ett par till genomläsningar eller någonting, men jag uppskattar att det rimmade på vissa ställen, alltså någorlunda och sådär. Men författaren kanske jag inte kommer att lägga till minnet, men tecknaren kan jag absolut tänka mig att kolla upp om det kommer något mer till exempel. Så det var kul, och det var väldigt kul att det är signerad och det från Henk. Väldigt glad som ett samlarobjekt, men det var väl inte flaggan i topp från mig den här gången. Nej, det var inte en ny Gutsman liksom, där vi kände att det här måste samla. Nej, exakt. Där jag försökte hitta någon samling av Gutsman, men jag såg inte det där någonstans tyvärr. Så att det borde ju finnas samlat, även om jag tror jag har alla väsentliga lösnummer i alla fall. Ja. Ja, så det var väl allt vi hade för det här avsnittet. Ja, precis. Vi återkommer väl med lite mer läsfrukter i Men precis, framtida. Men vad ska vi kan tisa som sagt. Ja. Framöver, antagligen inte nästa avsnitt, men kanske efter det, så kommer vi sätta tänderna i The Exile. Och jag har börjat läsa, och det finns mycket mums att hämta här. Så att vill ni haka på i närläsning, försök beställa in Exile, Erik Krieg från Living the Line heter förlaget. Och sen har jag har massa gammalt i min hög som jag läser, jag måste riva av framöver, så det blir kanske nästa avsnitt. Vad har du i magasinet? Jag har lite mer skräck som jag läst ut som har kommit gått till slut. 10,000 Black Feathers. Ja, blir det nu då tredje serien i den här Bone Orchard Mythos serien då av Jeff Lemire, Andreas Sorrentino. Sen så ni som kollar in vår hemsida och min lilla bloggpost där med påskhälsning, såg jag även att jag har läst snart till slut Scurry av Mac Smith. Kanon. Som jag verkligen gillar. Så mer om den senare helt enkelt. Härligt. Och vad säger vi då? Ja, gilla avsnitten, lyssna på dem. Hör av er.
Och framförallt, läs mer serier. Yeah.